Ja, det började ju med att Hammarby vinner över Jönköping Södra, går upp i Allsvenskan. Jag sitter med mitt säsongskort och tänker att Kennedy, tänk att trycka upp en tröja som står Kennedy for president på. Det ska jag göra. Och sen kommer jag på, vänta nu, jag har ju skrivit två böcker. Tänk att skriva en bok om och tillsammans med Kennedy. Så att jag söker honom på Facebook och han svarar och vi får kontakt den vägen. Och ja, nu kommer en bok. Och ni har jobbat i nästan ett år med den här boken och nu släpps den här efter att Hammarbys åtkomst till Allsvenskan den första säsongen är klar. Varför tror du har legat i Kennedys intresse också att ge ut den här boken nu? Han är ju 35, han fyllt precis. Han känner väl liksom att man kan göra ett litet bokslut över det som har hänt fram till nu. Det har många varit också intresserade av att Kennedy, vi ska skriva bok om det. Och så har han väl tyckt att inte läge just nu, men jag hörde väl av mig vid exakt rätt tillfälle. Det som genomsyrar allting är ju hans kärlek till Hammarby och detta trots att han blev lite bränd 2003 när han lämnade som bossman. Och om du fick sätta ord på det, varför har han sån villkorslös kärlek till Hammarby och support? Ja, det var, tror jag, mycket att när han kom till Hammarby, han spelade i Assyriska, så var han uppvaktad av många klubbar. Och när han mötte Hammarbys supportrar, där startade en kärlekshistoria. Så att jag tror att Kennedy älskar Hammarbys supportrar och därför älskar han Hammarby. Så att den här bossmanhistorien, det var inte supportrarna. Och det är inga som är kvar nu i Hammarby som det handlade om då. Alltså, han älskar Hammarby supportrar, klubben, atmosfären, och den ville han tillbaka till. Vad tror du bemötandet och kritiken för boken kommer bli nu då? Ingen aning, det vet jag inte. Nu är jag ju så gammal så att jag är bara så otroligt lycklig över att jag har fått skriva den här boken. Sen om folk tycker att men det där skulle ha varit med men inte det där, så får de tycka det. Det är klart att det är bättre och roligare om folk tycker bra om boken och de tycker att den är dålig. Men som jag tänker, fick jag skriva om det så skulle jag inte göra det annorlunda. Det är som en dröm, måste jag säga, för en Hammarby-supporter på 54 att få skriva en bok om en sån legend som Kennedy. Och sist, vad Kennedy sagt om boken? Har han läst den? Ja, det har han gjort. Han är positiv till det hela. Absolut, det är han. Mm. Jag kan inte sitta här och säga liksom, och Kennedy, alltså, det blir så, jag tror att han tycker att den är bra.